Nej, jag... Men att jag inte... Andreas, hör du nu. Det där är min slåtangent. Och den slutar, den funkar inte. Och jag vann. Ni kommer aldrig träffa mig här. Hej! Ah, fuck! Men fuck you! Där är Zen Gaming. Förbered dig. Anders, du kom tillbaka. Anders, stängde du? Okej, Zen Gaming, Martin. Zen Gaming, ja. Alltså jag har kört 14 timmar. Det är helt okej. Ja, jag. Haha, bitch! Ja, men det är ulten, den stannar ju den helt. Vad händer?